Alfons och Milla. Här är Alfons Åberg, 7 år, uppe i trädet. Såklart leker han inte med flickor, såklart. Utan helst leker han med Viktor och Milla. Det är bara Viktors kusin. Och allra helst leker de här i trädet. Det är härligt att klättra. De bygger en koja här uppe. De mår så bra. De klättrar och spikar och dricker saft och håller utkik. Man kan se långt, långt bort. Men andra, ner på marken, kan inte se dem så lätt. Så det är nästan en hemlig utkikskoja. Ibland är inte Viktor med. Men det gör inget. Det är nästan ännu roligare. Mera spännande. För Milla hittar på nytt, annorlunda med kojan. Hon hittade på gardiner och ett bord där inne. Nu bygger hon staket. Och sen ska hon fundera ut en brevlåda på linbanan, säger hon. Så man kan hissa post upp till kojan. Ja, det är alltid roligt att vara med Milla. Men annars leker Alfons inte med flickor, såklart. Flickor kan man inte leka med, säger alla pojkar. De får inte vara med. Tjejbasiller, säger pojkarna. Nej, aldrig att de får vara med oss. Vi leker inte med tjejer, säger de och mallar sig. För tjejerna är tramsiga och fega och... Ja, de säger en massa om flickor. Vad flickorna tycker om pojkar... Det hör de inte ens, för de pratar så högt och gapar att... Flickor är svaga och gråter för småsaker. Att de speglar sig och kammar håret. Är noga med sina kläder. Och kommer alltid ihåg att göra läxan. Och fjäskar för fröken. Och viskar och tisslar. Och skrattar åt ingenting. Och leker tråkiga lekar. Och håller bara sams två och två. Och skvallrar och kan inte hålla tyst om hemligheter. Men inte Milla förstås. Milla är skojig att vara med. Hon gråter inte för småsaker. Milla hittar på nya lekar. Nu gör hon en brevlåda med rep som en linbana till kojan. Milla skvallrar aldrig, inte för någon, och kojan i trädet. Utan håller tyst med hemligheter. De andra säger att Milla är rödhårig. Det kan inte Alfons se. Det där är väl inte rött heller. Alfons tycker att Millas hår glittrar som guld. I alla fall när solen lyser. Och förresten har hon ett hjärta av guld runt halsen. Och det är en härlig lekkamrat, för Milla kan så mycket. Och vet hur man bakar godis och kakor. Och göra teatercirkus med smådjuren. Och kan stå på händerna på bara en hand. Och törs hoppa från garagetaket vid parkeringsplatsen. Kan göra miner och se hemskt ut. Titta! Och hon uppfinner saker. Nu blir det en bjällra. För linbanebrevlådan. Den ska plinga och varna när post hissas. Postlådan hissas. Man får veta annorlunda saker. Och lär sig med Milla. Så det är väldigt roligt att bygga koja med henne, tycker Alfons. Nu ordnar de linbanebrevlådan.
De leker visst i flera timmar. Det är fint att vara här uppe i trädet. Varenda dag vill de vara här. Med kojan och bygget och bygge och bygget och utkik långt, långt bort. Och de kalasar på saften och kexen. Och Milla tänker ut en egen flagga. En som går att hala och hissa, tycker hon. Röd eller gul, tycker Alfons. Haha, Alfons leker med tjejer. Alfons plus Milla är lika med sant. Men en dag i skolan blir allt förstört. Alfons får se att pojkarna skriver på väggen på skoltoaletten. Nu är det inte roligt längre. Det är fult och grått och vanligt och tråkigt. Allt. Alfons leker inte med Milla mera. Och han går inte till kojan. Han bara har det ensamt och ledsamt. Det är ledsamt att stå med hjärta på skoltoaväggen. Så alla ser det. Ledsamt att vara med sin bästa kompis. Och ledsamt att inte ha kojan att gå till. Och ledsamt, långsamt, ensamt att sitta hemma för sig själv hela dagarna. Men Milla bär nya plankor till kojan och tyg. Jo, det är tyg. Ska det bli flaggan, undrar Alfons. Han måste titta. Nu struntar han i killarna. Vaktmästaren i skolan har förresten ställt bort allt kludder på toalettväggen. Och så leker Alfons i trädet med Milla igen. Det är roligare än någonsin. När pojkarna säger att Alfons leker med tjejer, då svarar Alfons, det där, det är väl ingen tjej precis. Det är ju Milla, som är Viktors kusin och min bästa kompis. Milla har just fäst flaggstången på kojans tak och nu går flaggan i topp. Nere på marken blir pojkarna tysta. De retas inte mer, för det ser så fint ut. En koja med egen flagga uppe i ett träd ska de nog också gå och bygga. Helst med en kompis som Milla. Slut.